Vi sitter här tillsammans med en vansinnigt trevlig dam som heter Gugge Amble. Välkommen hit. Tackar. Det är så roligt att du har suttit och berättat hur skakig du blev när du skrapade fram din trisslott. Ja, det var lite overkligt. Det kan jag tänka mig. Vi tänkte göra situationen än mer overklig, för nu är det dags för nästa skrap. Herregud. Så varsågod, Gugge. Tackar. Då gör vi så. Perfekt. Mycket bra. Nu börjar jag. Det är bara att köra. Trisskrapandet har du fått av din man. Han förde in det i huset. Ja, det var han som tyckte det var kul. Mm. Jag hade faktiskt aldrig skrapat förut, men han kom hem med de här då och då. Ja. Och vad jag också tycker det var rätt kul. Men vann ni någonting då? Ja, lite smått. Mm. Just i den här affären i Näsby Park där jag köpte min, så att säga, vinstlott då. Mm. Det var 400 och 600 och lite sådär. Då kommer du att sätta nytt familjerekord så du bara sprakar om det. Har inte jag vunnit 1 miljon nu? Nej. Nej. Så det tidigt har vi aldrig haft. Nej, det är... Nej, men någon gång ska vara den första. Ja, det är rätt tänkt. Men jag tror vi brukar i alla fall behöva skrapa nästan... Och jag förstår det, den i alla fall. Ja, det brukar nästan alltid avgöras på sista. Ja. Men vi får se hur det blir den här gången. Du har 2 på 5 miljoner också. Ja. 2 på 250 000. Jag är glad för 100 000, kan jag meddela. 2 på 100 000 och 2 på 1 miljon. Hey! Yes! Yes! 250 000 kronor, en kvarts miljon. Underbart. Ja, men vad härligt. Härligt. Va? Gud, vad glad jag är. Mer än dubbelt så mycket som du hade räknat med. Jajamensan. Underbart. Sitt kvar och njut. Tack så mycket för att du kom hit. Så hoppas jag att du får kul för pengarna, Gugge. De ska jag sätta sprätt på, jag lovar. Det är underbart. Härligt. 2016.